Det är de ute gående där. Den bruna hunden är våran. Kolla vad smal trappan är. Jag har inte den gamla hela styrsystemet. Jättefint. Inte så värst. Alltså det är ganska på fin inredning för en billig hiss. Jag tror att det har kostat på det här lite att jag ska få fint. Otis har tagit över. Kol måste man ha nyckel där. Jag har sett när telefon blinkar. Lagt fel. Här bakom hydraulcylindern. Jag känner jag. Jag hör. Oj, det lät inte bra.